Hej allihopa, nu är jag tillbaka återigen med en ny video. En video, jag tänker bara sitta och prata med er lite. Där jag tänkte berätta hur jag tror det kommer gå i den här simningen. Hur jag tror det kommer gå på simningen. Är det rätt svårt att förklara det här känner jag. Nu bara för det. Ja, jag har precis vaknat nästan. Jag har precis spelat in en godmorgon video efter den här videon nästan. Ja, jag tror det kommer gå som det går, att det går. När jag är där och simmar så, det är så jag tror det. När jag är väl och simmar där så tror jag att det kan vara vad som helst. När jag tror att det går bra så känner jag det. Och när jag tror att det går dåligt så tror jag det. Så det är rätt svårt att tro vad jag ska tro på. Ja. Så jag får se hur det ska gå, ja. Men jag försöker det bästa jag kan. Och klara det igen. En av dem blir mesta runda. 7 gånger ska jag bli av. Denna gången blir mesta rundan. Både för mig då. För mig. Och jag ska klara det igen. Det blir championship rounds. Som de gjorde på Rats, Trend, Smile eller Laugh Challenge. Där blir jag också på simningen för att jag har klarat så många gånger. Yeah. Det är 7 gången jag klarar det. Så. Jag är inte så jättetaggad att göra det innan. Jag kommer vara jättetaggad sen efteråt när jag har klarat det, när jag brukar klara efter, när jag känner efteråt att jag lyckades, då är jag jätteglad. Och det ska jag berätta i en vlogg hur det gick. Och en vlogg när vi går efter simhallen med min pappa, då kommer jag berätta hur det gick. Och då får pappa berätta hur han tyckte det gick, om han vill, jag vet inte. Nej. Men just nu är det inte så varmt. Nu är det bara 17,9. Det var 18. Fast nu är 17,9. Ute, det är rätt trist väder. Jag hoppas jag åker fast det är mörkt ute. Ja, vi ser hur resultatet får vi efter simningen. Då ska jag berätta hur det gick. Efter jag simmar 200 meter. Så nästa gång vi ses, då kommer jag berätta hur det gick. Ni kan komma till om ni tror jag är klar eller inte. Nej, visst tror inte jag. Det kanske blir för jobbigt då, eller jag vet, nu är jag förvirrad. Yes, om jag syns att du gillar, kommentera, prenumerera, så hörs vi nästa dag, och nu smutsar på vår telefon. Så, om jag syns att du gillar, hejdå!